Helsingborg svarade igår för den hittills största skallen i svensk fotboll under år 2000 genom att avancera till Champions League. I en heroisk insats spelade man 0-0 borta mot stjärnspäckade Inter. Totalt blev det 1-0 till HIF som nu kan räkna in 40 miljoner kronor till klubbkassan. 23 augusti år 2000, datumet för en klassisk svensk cupknall. Helsingborgs IF slog ut Inter efter 0-0 på San Siro. En rysare där den stora hjälten hette Sven Andersson. I första halvlek hade han hjälp av ribban när Clarence Seedorf sköt i fritt läge. Annars var Helsingborgs försvaret tätt före paus. Inter ökade tempot och trycket kraftigt efter. Robbie Keane med klacken mot den öppna men alltjämt tomma Anderssonska buren. Svenska mästarna stod upp och emot på alla sätt i en match som blev allt tuffare. Det var Milanolagets frustration mot Skånegängets vilja. Det var också spel i Helsingborgs straffområde under stora delar av andra halvlek. Men Andersson snuvade även Rekoba. Trötta svenskar gick på knäna. Simic drog på. Men Matovac stod i vägen. HIF hade klarat av det värsta när det här hände. Hans i sista minuten. Ola Nilsson med en olycklig handpåläggning. Straff. Rekoba mot Andersson i 90:e minuten. Men det här var kvällen då Sven Andersson och Helsingborg straffade Inter och stjärnorna. Straffspecialisten Andersson. En kväll då svensk klubbfotboll inte bara tog steget mot miljonerna utan också mot återupprättat anseende. Imorgon lottas Champions League-grupperna. Real Madrid är med. Lazio, Barcelona, Manchester United och Helsingborg. Ja, det var en helt fantastisk match för oss att spela. Underbart att spela 50 000 på San Siro. Det är som en dröm och så vinner man också så är det ännu bättre. Ska vi tacka målvakten för att det gick som det gick? Nej, vi var 11 som startade och det var 3 som kom in och alla gjorde precis vad de skulle göra idag. Så att det var en teaminsats. När matchen startade var jag väl tveksam på att vi skulle kunna klara 0-0 utan vi krävde att göra ett mål. Men som det såg ut i första halvlek och den gedigna försvarsspel vi spelar så fanns det en förhoppning att vi skulle kunna klara hela vägen ut. Det är oerhört viktigt att de erfarna spelarna går före i den här typen av matcher och visar modellen så att säga. Där har jag absolut ingenting att klaga på, tvärtom. De gör ett väldigt gediget arbete och drar med sig de andra som gör. Så det blir en stark laginsats, annars klarar man inte av den här typen av match. Vi kommer inte från att vi hade lite tur också och det måste man ha med sån här lag. Men samtidigt så tycker jag vi är väldigt duktiga, vi kämpar och vi är modiga. Vi försöker verkligen spela framförallt första halvlek och det tycker jag ger resultat. Till slut de blir lite frustrerade och chansar mycket och det är en fördel för oss.